Om du arbetar med C-Sharp version 7 och .net Framework version 4.7 eller .net Core så har du språkligt stöd för så kallade value tuples. En tuple är en sekvens och value indikerar att strukturen som beskriver sekvensen är en struct precis som ett datum, inte en klass som till exempel en Windows-knapp. Det språkliga stödet i C-Sharp innebär dels att en funktion till exempel kan returnera två ints istället för bara en int och att returen kan namnges. I .net Core fungerar det här från start, men om du kör .net Framework version 4.7 kan du behöva installera NUGET-paketet System.ValueTuple. Låt oss titta på hur dessa funktioner kan konsumeras. Tanken är att man ska använda valuetapple som är samma lätthet som man använder individuella värden. Så här skulle funktionen sum kunna anropas och värdet som ges i retur är direkt redo att användas. Funktionen getCoordinate ger två heltal som svar. Dessa kan tas emot så här. Men det blir betydligt mer elegant om man istället väljer att slå isär de värden som kommer i retur. Oavsett om man slår isär returen eller ej blir användandet betydligt tydligare om man namnger de värden som ingår i strukturen. De här namnen betyder egentligen inget, så när man slår isär strukturen kan man välja de namn man tycker passar. Det inbyggda språkliga stödet kan utnyttjas även när man inte skapar en Tupple. Kompilatorn är smart nog att förstå att liknande strukturer delar typ precis som den sedan tidigare klarat av när det handlar om instanser av anonyma typer. Även om vi skulle namnge medlemmarna helt olika skulle kompilatorn ändå anse att om antalet medlemmar och dess typ är samma så delar strukturerna typ. Det är först det två strukturer olika typer av medlemmar eller olika antal medlemmar som kompilatorn behandlar dem som olika typer. Avslutningsvis, en trevlig finess i version 7.3 eller senare av c Sharp är att man kan jämföra samtliga medlemmars värde i ett enda svep. Igen, helt oberoende av vad medlemmarna heter, så denna test är sann. Mycket nöje!